Välkomna tillbaka allihopa till en ny video på min kanal. Idag är det ett sologame. Jag körde på livestreamen. Första gamet som jag drog bara lyckades jag vinna med en hel del kills. Och det gick jäkligt bra helt enkelt. Jag skulle bara vilja påminna allihopa om att min Instagram finns i beskrivningen. Och jag skulle uppskatta om så många som möjligt bara vill följa den. Det gör så mycket lättare både för er och för mig. För jag postar alltid när jag går live. Både på Instagram och i Discord. Båda två står i beskrivningen. Så hoppa gärna in och följ båda. En annan sak som jag också har märkt är att YouTube är helt jäkla värdelösa på att skicka notiser. Och folk vet inte om när jag går live. Eller när jag släpper en video. Det ser jag på visningarna på videosarna. Så att jag skulle uppskatta om så många som bara möjligt kan klicka på ringklockan också. Så att ni faktiskt får notifikationer och även att YouTube då ser att folk vill se mina videos och därför pushar upp dem. Så det betyder väldigt, väldigt mycket. Samma sak gäller även tummen upp. Annars får ni bara njuta av gamet. Ha det gott, hej! Är någon här för fan? Nice, Madis. King, alltså. Vad ska ni gå för på vilken bio? Alla sitta inne. Kom igen. Ja, där kan man ju också sitta om man vill. Jag vet, jag droppade 6 minis. Let's go, boys! We'll talk the same. Jag har ju inget skott i någonting. Hur mycket HP har du egentligen? Seriöst? Jag blir till och med nervös. Ja, du får ställa in det lite längre ner, Ritzy. Jag vet faktiskt inte.
fel knapp. Ska det explodera nu med? Makes me feel so good. Bam, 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 bam. Hejdå! Det var dock inte han som sköt på mig. That sniper boys we hit those. Benjamin, tjena. Oliver, hej, välkommen. Jag kan svära att det var en där bakom, eller? Fel. Någon annan som fick han. Nej, jag vill inte ner, jag vill inte ner, jag vill inte ner, jag vill inte ner. Are we good? Fire. Hej då, Amma. Hur är läget, Brys? Hoppa! Tjena, Liam. Hej, Linus. Vågar inte pika för länge, alltså. Härligt öga, Benjamin. Nej, åh, vilken fail. Jag råkade klicka på knappen. Hej, Wille, hur är läget? Pass. Oh, jäklar vad långt vi ska. Kul killar.
Det här kommer bli kaos alltså. Det kommer vara så jäkla många på samma ställe. Och så har jag inga mats heller. Jag tar dina. Då! Jävla god vinst! Fan, första gamet är också. Boom, baby!